Välkomna till kökets middag. Idag ska jag göra en somrig och härlig smördegspizza. Perfekt som tilltugg till välkomstdrinken, alternativt som en middag. Äter man den som en middag, då vill jag servera en fin härlig sallad till. Smördeg i botten, jag kommer bry ut lite crème fraîche, på med svensk vällagrad ost och så på med massa gott. Det här är så himla gott och väldigt enkelt, vi kör igång direkt. Här har jag kokt gulbeta, en stor favorit hos mig. Jag älskar gulbetor och rödbetor. Och den här lägger jag på pizzan för att få den lite matigare. Tycker du inte om det här? Ta potatis, då blir det nästan ännu matigare. Sparris är också supergott på den här pizzan. Och jag skär dem ganska tunna små bitar så att de blir tillagade i ugnen. Jag vill ha salladslök på den här pizzan. Och salladslöken är ju väldigt mild och trevlig. Tillför väldigt mycket smak på den här pizzan. Och jag skär ner den bara i tunt. Och så får den gå in i ugnen med allt annat. När jag väljer ost så väljer jag en vällagrad ost med mycket smak. Och när jag river den, då river jag den på fina sidan för att den smälter snabbare och blir snabbare klar. Nu ska jag gå på med crème fraîche här på smördegen. Och här kan man ju välja smetana om man inte har crème fraîche. Och när jag brer ut den så brer jag inte ut den ända ut på kanterna, utan jag stannar någon centimeter innanför för att det blir snyggt visuellt. Så jag brer på all crème fraîche här och sen går jag på med alla grönsaker och ost. Sen ska det få gratineras i ugnen ungefär 10-12 minuter. När den här pizzan kommer ut ur ugnen så vill jag toppa den med en frisk och härlig kräm. Och i den så har jag egentligen bara crème fraîche, citronzest och citronsaft. Och när man använder zest från en citron, se till att den är ekologisk och tvättad. Sen kommer jag bara smaka upp det med salt och peppar. Och det här tillför fräschör, för det här är väldigt mycket smak på den här pizzan. Man behöver någonting lätt till, lite syra. Perfekt. Och så ska vi bara toppa den med rom och lite dill. Sen är det klart. Ska vi smaka på den här härliga krämen? Mm. Det är så gott när man verkligen tillåter den att bli så här syrlig av citronen. Kommer verkligen passa bra till pizzan och ännu bättre till rommen. Och det är stenbitsrom jag har på pizzan. När pizzan kommer ut ur ugnen så låt den gärna få vila så att den svalnar av lite. För sen ska vi ju toppa med den här krämen och rommen. Och är det nu så att ni ska bjuda på snittar, skär den i små bitar. Eller ska ni bjuda på vanlig middag, skär den i fyra stora bitar. Servera med den här grönsalladen. Det här, lovar jag er, lämnar ingen besviken. Receptet, det hittar ni på köket.se. Ha en strålande dag. Hej då!